Hej! Jerry! Hej kusin, du ringde. Vad va, va gör vi här? Pst, jag bor här. Det här är mitt nya hem. Det här är min nya bil. Va? Är det här ditt hus? Ja. Yeah. Ho, oh, du har köpt en Tesla. En elbil dessutom. Det är klart mannen, måste tänka på miljön. Greta Thunberg, vad tror du? Jag önskar jag kunde köpa en sån. Gangsterlivet brorsan! Jag har sagt till dig, kom joina oss! Att vi like gör cash, flash och allting är belash. Lashbalash? Kolla på dig mannen, du är tvungen att gå och jobba med några assist varje dag. Och din baba, han är så trött på dig, han vill adoptera bort dig till aporna i djurparken. Men kusin, jag vill inte göra något olagligt. Lyssna, aina kan aldrig ta oss. Vi är borta snabbt som fågel mannen. Och plus, jag är ingen våldsam person, jag vill inte ha med gängbråk att göra. Tror du ens de vågar göra något mot oss eller? På gatan de lika tufft, med hemma de spelar Fia med knuff mannen. Plus, diari, vi backar varandra som en familj, förstår du? 275 represent! 275, vad, är vad? 275 eller? Det är vårat område. Ehh, uh, jag... Ja, ja. Lägg postnumret! Jaha, ska ni skicka brev till varandra? Sticker härifrån om ni vill släpa dig i ansiktet!